riktigt mäktig musikal. Och jag gillar scenografin, hur allting ser ut och så. Det kommer att bli skitsnygga nummer. Det är en jättescen med en fantastisk scenografi av olika torn som flyttas runt och bygger upp olika miljöer. Det blir väldigt häftig, maffig upplevelse i olika slags rum. Mycket, mycket barn. Stor vuxenensemble. Många folk på scen. Sen är ju självklart så att ni måste se Bill Sykes. Det är nog det viktigaste av allt, tror jag. Det man ska komma ihåg är att de här huvudkaraktärerna, de vuxna karaktärerna, är väldigt roligt skrivna. De är väldigt skruvade och liksom ganska flippade egentligen. För vi har försökt ta perspektivet från barnen. Vi ser ju allting genom Olivers ögon. Och då får vi se alla karaktärerna, hur snedvridna de är och hur korrumperade de blir genom sitt vuxenliv. Det är ju väldigt mycket allvar, men det finns ju en humoristisk ton i det hela. Och det tror jag är det som gör mycket att den här är så en klassiker, helt enkelt. Då vuxenvärlden är liksom lite förkrympt och lite stängd. Och liksom. På det sättet så blir det här som en hyllning till den här kraften som vi har som barn, till barnet i oss alla. Och det finns då vuxna karaktärer som ändå ser barnet och erkänner barnet i sig själva och därigenom komma åt de här medmänskliga handlingarna som faktiskt vänder hela historien.